Märsta kommer av ordet mästhalster som betyder platsen mjädfisket. Märsta givaregård belägen vid nuvarande forum, tidigare biokällan och Folkets hus, var en viktig anhalt för postdiligensen mellan Uppsala och Stockholm. När järnvägen kom till Märsta 1866 uppehölls trafik med hästskjuts till Sigtuna, en förbindelse som ersattes av busslinje under 1920-talet. Märsta station var förr liksom nu en central plats. Stadsbanan Stockholm-Uppsala öppnades den 20 september 1866 och stationshuset stod färdigt 1876. Det nuvarande stationshuset uppfördes 1914 och skadades svårt i en brand i maj 2000. En rivning var först aktuell, men det beslutades sedan att huset skulle byggas upp på nytt. Märsta är en tätort samt centralort i Sigtuna kommun, Stockholms län. Orten har knappt 30 000 invånare. Märsta och dess omnejd har rika kultursevärdigheter. Det finns ett flertal fornlämningar som runstenar, gravfält och fornborgar. Kommunen bildades i samband med kommunreformen 1952 genom sammanläggning av de tidigare kommunerna Husby, Erlinghundra, Norrsunda, Odensala och Skånela. Den fick sitt namn efter den växande tätorten Märsta. 1 januari 1971 gick Märsta kommun och Sigtuna stad samman och bildade Sigtuna kommun med namn och vapen från Sigtuna och med Märsta som centralort. Märsta var tänkt att byggas på fyra kullar: Vallsta, Pinnbacken, Brista och Norrbacka. Av dessa blev endast två bebyggda med bostäder, Norrbacka och Vallsta. På det andra kom inga bostäder att byggas då det i med Arlandas expansion från 1970-talet och framåt låg för nära inflygningen till bana 1. Då endast två kullar blev bebyggda kom Märsta centrum snarare att hamna i en utkant än i centrum. I Brista kom fjärrvärmeverket att uppföras och av Pinnbacken blev den ishall som ritades av arkitekten Ralph Erskine. Märsta centrum har idag rustats upp rejält och erbjuder precis allt du önskar, från gym, matbutiker, kiosker, kaféer, bibliotek med mera. Nya bostäder och restauranger dyker upp lite varstans i kommunen och Märsta fortsätter växa och bli större och större. Så det känns ju lite märkligt när man tittar tillbaka på bilderna på hur Märsta såg ut när allt bara var mer eller mindre kullar och gräs, till att se hur Märsta har kommit till att se ut just idag.